Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Den här videon är ju väldigt speciell, utan det här blir ju ingen vlogg, utan det här är faktiskt min förlossningsberättelsevideo. Och jag kan inte fatta att jag sitter här nu och ska berätta om min förlossning. Men de här 9 månaderna som gravid har ju gått så jäkla snabbt. Och nu är hon här. Det känns jävla... Jag och Axel har inte filmat så himla mycket från förlossningen, för att det var väldigt intensiva timmar och ja, det var inte läge eller liksom prioritering att filma just då. Men det finns lite filmat, så att jag kommer berätta så här och sen så kommer jag att ja, men visa de klippen som vi har och ja, berätta hur allt började. Och allt började ju egentligen den 23 maj på kvällen. För att då känner jag liksom att det är någonting på gång. Så jag säger till Axel att jag måste hoppa in i en dusch. Jag måste hoppa in i en dusch, jag måste fixa mitt hår och jag måste busa mig, tror jag att jag gjorde. Och liksom se till så att väskorna är packade, därför att jag känner att någonting är på gång. Och ja, sagt och gjort, jag börjar fixa mig sådär. Och sen när klockan är typ 10 på kvällen så går vi och lägger oss, klockan 11 kanske. Och sover i typ 1,5 timme max. Sen vaknar jag och känner att det börjar liksom göra lite ont. Typ mensvärkaktigt, ni vet. Så jag går upp och sen det här som kommer då, det liksom kommer och så försvinner det. Och så kommer det och så försvinner det, och då börjar jag tänka, men gud, är det liksom verkar som börjar nu? Så jag går på toa och då kommer det lite blod. Och då tänker jag så här, vad fan, nu måste det ju vara på gång. Plus att de här liksom verkarna börjar komma, så att jag klockar verkarna, jag hade en app. Så jag klockar dem och då kommer de var 4:e minut ungefär. Och så håller de på ungefär 45 sekunder. Om ni hör en bebis i bakgrunden så är det Zoe och Axel som är inne i sovrummet. För att jag skulle kunna filma det här. Så ni vet. Nej, men så att de här verkarna fortsätter. Så att vi ringer in till förlossningen. Och berättar vad som händer. Och hon och barnmorskan som jag fick prata med säger att, men gud vad kul, då är det nog igång. Så att ni kan mysa på där hemma. Ta det lite lugnt. Fortsätt klocka verkarna lite grann. Och se vad som händer. Och kommer det mera blod så ring tillbaka. Och det här fortsätter ju då med verkarna, och det känns som att de blir lite mer intensiva. Och sen går jag på toa en gång till och då kommer det mer blod. Så då ringer vi tillbaka och så säger vi det att nu kommer det mera blod, det är lite mer verkar. Så hon säger att, men kom in så kan vi bara kolla så att bebisen mår bra. Och ja, men ifall det är dags. Så att vi åker in. Klockan är 03:32. Här står vi. Åh, helt fucking redo för förlossning. Vad är för datum idag? 23 maj? 24. 24 maj. Onsdag den 24. Visste att hon skulle komma tidigare. Aj, fan. Ja, nu fucking drar vi. Alltså fy fan. Får vi se om vi får stanna där. Eller om vi måste åka hem igen. Men de ville att vi skulle åka in där, för att det kom med ganska mycket blod när jag var på toa. Så de ville bara kolla så att bebis mår bra. Plus att jag har verkar regelbundet. Och så jag började typ få lätta verkar vid 11 kanske. Och sen blev det liksom bara värre och värre och regelbundet. Så nu verkar det ju som att det verkligen är på gång här. Men vi får se. Det är inte säkert vi får stanna kvar där inne. Men jag hoppas verkligen det nu. För nu är det så jobbigt om man måste åka hem. Men ja. Vi får se. Fucking go. Mm.
Men kolla inte på mig. Jag får en värk. Nu ska vi keka lite frukost. Klockan är 7:50 och vi har blivit inskrivna. Så det kommer ju komma en bebis. Idag. Kanske imorgon. Vem vet. Och så här har vi frukost. Nu är klockan 8:50. Vi äter frukost. Och vi håller på att tappa upp ett bad åt mig. Som jag ska få lägga mig i. Och förhoppningsvis så är det jätteskönt. För nu börjar värkarna göra så jävla ont när de väl kommer. Så det ska bli skönt och bada lite grann tror jag. Och så får vi se om vi kanske tar en lite lustgas också. Men jag börjar med bad. Och får se. Det känns. Men vi är jättetaggade i alla fall. Oj, sitter och jobbar liksom. Nej, jag håller på att lägga in autosvar på min mail så att ingen ska kunna nå mig. Jättebra. Att jag är borta. Alltså måste bara säga förresten, vi är ju på Sankt Göran. Och den här... Alltså det är så... Och nu är det verkligen kaos här inne för att vi har gjort oss hemmastadda. Men det är så mysigt rum ändå. Nu såg det absolut inte mysigt ut när jag filmade runt här, men det är jättemysigt. Ja. Och där inne, ni kanske hör, men håller vi på att fylla upp poolen. Här tror jag alltså att jag ska få bada lite pool och ha det bra. Men det blev faktiskt inte så. Här byter barnmorskorna skift. Så det kommer in en annan barnmorska och så säger hon att vi ska få åka hem. Och vi bara, förlåt? Bara åka hem. För att vi har ju blivit inskrivna så att vi tänker ju att vi kommer inte få lämna det här stället förrän vi har våran bebis i famnen. Men mina verkar var inte sådär jättestarka och de kom liksom inte tillräckligt regelbundet som de vill. Och jag hade inte öppnat mig något mer. Och klockan är ju ungefär 10 på morgonen här så att jag har varit där sedan typ 4 på morgonen. Så det har inte hänt så mycket. Och så sa hon det att du har bara sovit ungefär en och en halv timme. Det är bättre om du får åka hem, sova några timmar till, samla lite kraft och sen komma tillbaka. Och jag och Axel blev ju såklart besvikna och tänker att men vad fan, nu är vi ju här. Vi har liksom varit här flera timmar och nu ska vi åka hem. Men det var ett bra beslut så här efterhand. Så hon ger mig en spruta i benet med starkare smärtlindring som liksom ska ta bort de här verkarna nu då. Så att jag kan sova och sen ger hon mig en sömntablett och säger att ta inte den här när du borstar tänderna när du kommer hem utan den här tar du när du ligger i sängen. Så att vi sätter oss i bilen och åker hem. Och jag tar den där sömntabletten, däckar på en gång, så det var skönt. Och känner liksom inga verkar längre. Sover i ungefär 4 timmar och sen vaknar jag liksom så här. Och bara wow, nu jävlar är det igång. För då gör det så jävla ont. Så att jag väcker Axel och säger att nu är det igång på riktigt. Och... han beställer pizza och pizzan hinner knappt komma innanför dörren innan jag liksom, alltså det gör så ont här nu att jag bara, vi måste åka in nu för nu gör det så jävla ont. Så jag hinner äta en slice av den där pizzan, jag har i alla fall fått sovit i 4 timmar. Så vi åker in igen och när vi åker in igen, vi blir inskrivna, då tror jag att klockan är ungefär vid 4 på eftermiddagen. Så då fyller de upp den här poolen igen då. Så jag lägger mig i den. Jag har så jävla ont. Alltså de här verkarna då tänkte jag att det kan inte bli värre än så här. Men man bara väntar bara. Och ligger i den där poolen. Så jag ligger och hänger över kanten så här. Axel står bredvid och typ står med ett duschmunstycke och spolar vatten på min rygg. Jag har lustgas. Och det går bra. Alltså jag... andas mig ändå genom de här verkarna och jag kan säga att vi gick ju den här profylaxkursen med Malin och hon visade och talade om hur viktigt det är med andningen, att andningen kan ta bort, inte ta bort smärta, men det gör det liksom mycket enklare och att inte spänna sig, verkligen slappna av i kroppen. Och Axel påminner mig om allt det här när han såg bredvid liksom, och han var väldigt lugn och det gjorde ju mig väldigt lugn.
Så jag ligger i den där poolen i kanske 1,5 timme innan det liksom, jag känner att den här lustgasen hjälper liksom inte längre. Så jag säger åt dem att ta upp mig härifrån. Jag vill typ ha epidural. Och sagt gjort. De drar upp mig ur den där jävla poolen och lägger mig på sängen igen. Jag fortsätter ta lite lustgas. Jag tror att de höjer dosen. För att det hjälpte lite grann. Men sen så beställde jag den här epiduralen. Därför att jag har ju hört historier om att det kan ta typ ja, men en timme innan man får den. Från att man säger till. Så att jag tänker att det är bättre att jag säger till nu. Istället för att vänta längre så kanske det är typ för sent. Så att jag säger till och sen tar det ungefär 10 minuter. Och sen sitter en narkosläkare bakom mig och bara böj ryggen och nu kommer det sticka till. Och jag var ju ganska orolig att epiduralen skulle göra så jävla ont. För att jag har hört att folk säger att det är ont. Men nej, det gör inte ont. Det är ett litet stick absolut. Men nej, det gör absolut inte ont. Så är ni oroliga för epiduralen så var inte det. Det gör inte ont. Och jag kan säga att man har ont på andra ställen. Så att man tänker liksom inte ens på det där lilla sticket som kommer. Och epiduralen börjar verka typ på en gång. Och det tar ju liksom bort alla verkar i magen. Så att när den där väl sätts in så mår jag som en normal person igen. Det var fan det bästa beslutet att ta epiduralen. Jag hade ju en plan eller en tanke på att kanske försöka utan. Men nej, det gjorde så ont och jag kände bara varför ska jag lida i onödan. Så att när den där väl är i så mår jag bra och kan gå runt lite grann. Jag kan snacksa lite, sitta med Axel och prata och ja, vill lyssna på musik. Har det jättetrevligt och mysigt på det där rummet. Hej, hej. Jag lever. Vi är... När filmade du senast? Det var när vi åkte hem. Ja, jag har inte ens berättat att vi åkte hem. 12, 60, 8 timmar senare. Aldrig mått bättre i hela mitt liv. Skönt att höra. Ja, men den här och, vad heter det? Epiduralen. Lifesaver. Men jag klarade mig nog ett tag. Nej, alltså jag har ingen tidsuppfattning. Du har på fram nu till klockan 6 från 12 i natt egentligen. Ja. 18 timmar. Fan vad lång tid. Utan epidural. Ja, men det var ju först nu det började bli kaos. Ja. Nu kan du sluta filma. Så epiduralen hjälpte mig jättemycket. Och det fick mig liksom att kunna vila lite grann och ta det lite lugnt. Och sen kollar de mig hur öppen jag är. Och då är klockan strax efter 7 på kvällen. Och då är jag öppen 8 cm. Så att då har det liksom gått några timmar till. 8 cm och då känner jag bara okej, men det är ändå... Nu är det väl ganska nära, tänker jag. Men det är ändå några timmar bort här. Nu så. Nu sitter vi här. På bollen. Klockan är 21.20. Ja. Det är några timmar senare. Ja. Vad händer nu då? Nu är jag 10 cm öppen. Och hon är på väg ner och ut. Vi studsar ut henne. Vi ska studsa ut henne. Jag känner att hon börjar... kommer mycket längre ner. För nu känner jag mig bajsnad. Mm. Och det är jättebra. Vi är vid gott mod. Mm. Ja, det går bra. Det går bra, men det har varit väldigt intensivt innan epiduralen. Verkligen. Ja, det är så pass intensivt att vi har inte filmat något ens. Det var det sista vi hade att tänka på. Ja. Men det har gått bra. Och Axel har varit världens bästa stöd. Ja, men de tror ju att hon, alltså hon kommer ju komma idag. Alltså, ja. Det tror vi. Mm. Fan vad spännande, alltså gud. Ja. Vi laddade. Jag börjar studsa på en sån här boll, pilatesboll, för att liksom studsa ner bebisen så att hon kommer längre ner. Och det känner jag att hon gör, för att det börjar liksom trycka lite där bak. Så att man börjar känna sig bajsnödig. Och det är ju ett gott tecken, för då betyder det att då sjunker bebisen ner. Klockan 9:50 så går mitt vatten. Äntligen liksom. För det hade ju inte gått under natten. Och så det rinner ut. Ja, och där vid 10:30 någon gång, då börjar jag känna ännu mera tryck
bak i röven och liksom ner mot ryggen och rumpan. Och man känner, alltså det är sjuk känsla alltså. Man känner sig verkligen bajsnödig. Att nu måste jag verkligen gå på toa. Alltså nu. Och det här trycket började liksom göra ondare och ondare. Men jag hade fortfarande epidural i, så att jag hade, kände inte av verkarna. Utan jag kände verkligen bara av det här trycket neråt. Och då ställer de mig på sängen. Så att jag liksom står lutad så här och så med knäna ner och liksom putar bak med rumpan. Och testar liksom, krysta lite bara för att se vad som händer. Och hon kommer faktiskt ner lite grann, men sen ändrar vi position så att jag sitter på en pall och Axel sitter bakom mig. Och testar krysta lite där och ja, alltså det händer väl lite grann, men det går ändå ganska långsamt. Och eftersom att jag har epiduralen i så kan ju det göra att verkarna, ja, men blir lite svagare eller avtar lite grann. Och det gjorde de på mig. Så därför tycker de att vi ska sätta in verkstimulerande dropp och ta bort epiduralen. Alltså epiduralen är, det går ju som en slang in i ryggen och så kan man liksom fylla på med smärtstillande. Så då skulle de inte fylla på något mer, vilket betyder att jag är obedövad och sen sätter de in verkstimulerande dropp. Vilket gör att verkarna verkligen kommer igång, alltså då blir det liksom starka verkar. Men jag kände bara, men alltså hon måste ju ut. Jag orkar inte ligga här i 100 timmar till liksom. Så de tar bort epiduralen, sätter in verkstimulerande och här någonstans börjar det liksom bli kaos. De här verkarna som kommer nu gör så ont att jag vet knappt vart jag ska ta vägen. Och samtidigt då, det här enorma jävla trycket ner i rumpan. Så att det gör ont överallt. Alltså jag känner både trycket, jag känner också exakt alla verkar som är ännu starkare. Och nej, det var faktiskt helt galet. Men då lägger de mig i alla fall på rygg. Och sen med fötterna, ja men ni vet, ni har varit hos gynekologen så ligger man liksom sådär upp med fötterna. Och så kollar de. Och hur öppen jag är. Och jag, alltså jag är ju öppen 10 cm. Bebisen har ju liksom kommit tillräckligt långt ner. Så att nu börjar liksom krystfasen. Så jag börjar ju krysta. Åh fy fan vad ont det gjorde alltså. Min tanke var ju inte att jag skulle vara obedövad när jag hamnade där i slutet. Men så blev det. Och det gjorde så ont med verkarna och att krysta samtidigt att jag liksom, jag försöker ju andas mig igenom det här. Det är väldigt svårt kan jag säga. Men det är allt gör så ont och jag har krystat, jag höll på att krysta i 1,5 timmar. Så jag var helt jävla slut. Så att jag är så slut, jag har så ont så att jag mår absolut skit och håller i en kräkpåse och bara kräks och kräks och kräks samtidigt som jag ligger och krystar här nu då. Och stackars Axel som står bredvid och får typ panik. Men, och jag säger till slut alltså efter 1,5 timme att nu, nej men nu orkar jag inte mer. Alltså jag orkar inte mer. Jag är helt slut. Ni måste hjälpa henne ut. Och de är så, nej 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 det går jättebra. Och så ser de att huvudet börjar komma ut. Så de säger det att, nu ser vi huvudet. Det sticker ut en hårlock. Och min reaktion är, vad är det för färg? Och de säger att det är brunt. Och jag bara, jättebra. Fan. Och ja, säger liksom, ja men de peppar på där. Och Axel peppar på och jag är helt jävla paj. Och bara krystar. Och säger att, nej men jag orkar inte mer. Jag är helt färdig. Ni måste hjälpa henne ut nu. Ni måste. Och ja, så en läkare kommer in i rummet. Kollar på mig. Kollar liksom mellan benen på mig. Och säger att, men du behöver ingen hjälp. Och jag bara, jag behöver hjälp. Jag orkar inte mer. Hjälp mig. Hjälp henne. Och jag får liksom be henne flera gånger. Och till slut så kollar hon på Axel. Det här har Axel återberättat för mig. Och bara såhär, aha, är du säker? Typ. Och han sa, ja. Nu kör vi. Alltså med sugklockan. Så hon sätter fast sugklockan. Och behöver dra 2 eller 3 små drag. Och sen är huvudet ute. Oj, innan det här måste jag berätta. Ring of Fire
Jävlar vad ont gjorde. Men det var en väldigt, väldigt kort stund. Men läkaren säger att när jag säger att du ska vänta, då måste du vänta, då får inte du krysta. Och det enda man vill, alltså hela kroppen skriker efter att bara få krysta och trycka ut det där barnet. Så att när huvudet är, alltså när öppningen är som störst för att huvudet ska ut, då säger hon vänta, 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 vänta. Och jag får inte krysta. Och det är ju Ring of Fire när, ja, det är som störst. Och det gjorde jävligt ont. Det gjorde jävligt, jävligt, jävligt ont. Men det var en så kort stund att det liksom bara, det gjorde ont i en minut ungefär. Det kan ha varit längre, jag vet inte riktigt. Min tidsuppfattning under det här är inte så bra. Men det kan inte ha varit längre än en minut. Och sen är huvudet ute. Och då känner jag bara, huvudet ute. Okej, nu är det fan inte mycket kvar. Krystar en gång till. Och kroppen bara... Och då... Ja... Är hon alltså ute. Så att de plockar upp henne. Lägger henne på en gång på mitt bröst. Och hon skriker och gråter. Och den känslan är det sjukaste jag varit med om i hela mitt liv. Alltså, all smärta bara släppte. Puff! All smärta bara försvann. Alltså, det är helt sjukt. Och det var verkligen kärlek vid första ögonkastet. Det är inte så för alla. Det ska ni veta. Att det är, för många så känner man inte det där. Men jag gjorde verkligen det. Och det var helt fantastiskt. Och då kom det liksom en filt. La henne på mitt bröst och ja, hon letade liksom efter tutten på en gång. Det var faktiskt helt sjukt att se. Helt nykläckt liksom. Men ja, och Axel bara grät och jag grät och var i chock och var så glad och var liksom... Nej, det var så jävla sjukt. Ja, så låg hon där. Och där var hon och det var liksom det finaste jag sett i hela mitt jävla liv. Och strax efter det här nu då så ska man ju... föda ut, men man ska krysta ut moderkakan. Och det var jag lite orolig för, därför att jag också hört historier om att det gör så jävla ont, det är som att föda ett till barn. Men det kan jag säga att det är absolut inte. Det är absolut inte som att föda ett till barn. Jag krystade två gånger, de tryckte lite på magen, det gjorde ont när de tryckte på magen. Men sen var ju den som en sladdrig, äcklig fisk som bara blubblub. Så var den ute liksom. Så det gick jättebra. Det som var obehagligt det var ju när de höll på att trycka på magen efteråt för att livmodern skulle dra ihop sig och inte blöda mer liksom. Det gjorde ganska ont, men det var också så kort stund och jag hade liksom min lilla dotter uppe på bröstet, så att man tänkte liksom inte på de där grejerna lika mycket för att ja, man var så jävla lycklig och i chock och allt sånt där. Men så det gick bra, så att, var inte oroliga för moderkakan kan jag säga. Det är piece of cake. Så sen, ja, ligger hon där på mitt bröst. Och det, ja, ni som har fått barn, de flesta av er vet känslan. Hur fantastiskt det är och det går inte ens att beskriva hur lycklig man är i den stunden. Sen kommer de in med den här brickan med mackor och juice och bubbel, eller absolut inte riktigt bubbel, och en prinsesstårta, men gud, jag kommer inte ihåg om jag ens åt av den just då. Det var bara jag, Axel i rummet då och Zoe, så att vi myste på lite där och bara försökte ta in vad som hade hänt. Och sen kom de tillbaka sen och vägde henne och mätte henne och lite sådär och kollade så att allt såg bra ut. Och hon vägde då 2980 gram. Så det var en liten tjej. Och var 49 centimeter lång. Ja, så allt såg bra ut. Så då säger de att vi kan få vårat rum. Så att vi... De skjutsar ut mig. Jag sitter inte i rullstol med bebis i famnen.
Och sen så får vi komma till vårt rum och det var ett jättemysigt rum. Och sen, alltså jag mår bra här. Jag fick sy några stygn. Jag fick en mild grad 2 i bristningar. Så att det är inte så mycket, utan då är det att man har spruckit lite på utsidan. Och ja, det var inte farligt alls och jag mådde väldigt bra och sådär. Så att jag gick ju in och tog en dusch. Den absolut skönaste duschen jag tagit i hela mitt jävla liv. Jag kan gå, men liksom, ja, man är ju lite så här Bambi på hal is på benen efter det där. Men det går bra, så jag duschar av mig och sen så lägger vi oss i sängen alla tre med Zoe i mitten i ett litet näst och bara ja, försöker hålla oss vakna. Eller man var typ, man var helt slut, men ändå så, man hade ju så mycket adrenalin i kroppen, vet ni. Så för att vakna ett tag. Men sen så somnade hon till slut och sen på morgonen där när vi vaknade så det var så mysigt. Alltså det var så jävla mysigt och vi ringde våra familjer på FaceTime och jag ringde Jessica på FaceTime också och det var så jävla kul. För att hon jobbade just då med Hanna och höll på att sminka henne. Så att det var så kul att det är hon och Hanna som har sett henne typ först av alla. Hon är här nu. Lägg av! Hon är här nu. Åh min gud, jag skakar. Han har blivit. Alltså hur sjukt. Jag dör. Det är det sötaste jag sa. Du måste ju se. Hon är tiny. Det är mat. Lunch. Prosit. Hallå på er. Nu är det dagen efter förlossningen. Det är alltså den 26 idag, eller? Fredag den 26 maj. Och vi mår bra. Vi ska faktiskt åka hem nu. Klockan är strax innan 11 här på förmiddagen. Så att vi håller på och packar ihop här. Och vi är föräldrar nu. Helt sjukt alltså. Det är helt galet. Här ligger den lilla tjejen som mår bra. Jag har gjort alla liksom, när läkarna har varit här och kollat så att hon mår bra och allting. Så att nu säger de att vi får åka hem. Alltså hon är det finaste jag sett. Nu ska vi klä på henne det här. Innan vi stoppar ner henne i babyskyddet och går till bilen. Jag kan säga att jag har ingen som helst aning hur mycket som har filmat från den här förlossningen. Men jag vet att de delar som var jättejobbiga är inte med. Så, och då vet jag inte hur mycket som är med, som är filmat. För det mesta var väldigt jobbigt. Men ja, vi ses när vi är hemma igen. Och nu är vi ju hemma. Alltså det har gått en månad ganska precis sen Zoe kom. Och det har varit den absolut bästa tiden i mitt liv. Och mest krävande tiden i mitt liv. Första veckan där. När vi kom hem, alltså det är så sjukt ändå att man var gravid i 9 månader, man är helt slut, man får inte sova någonting, i alla fall där på slutet. Man går igenom en förlossning, man blir helt jävla slut, paj i kroppen. Sen direkt, alltså vi var kvar på BB i ungefär ett dygn. Ja, vi åkte hem, hon kom klockan 01:20 någonting, torsdag, alltså på torsdagen på natten.
Och vi åkte hem fredag förmiddag. Så att vi var inte kvar länge. Och sen då när vi kommer hem så ja, ska vi liksom ta hand om ett litet spädbarn. Och då blir det inte så mycket sömn, kan jag säga. För att hon ska ju äta ungefär, eller bebisar ska äta ungefär varannan var tredje timme så där i början. Så att då var det liksom bara att ställa klocka och ja, mata. Så att då var man jävligt trött. Men det värsta var inte sömnen för mig, utan det var amningen. Alltså det har gjort så ont. Jag har skrivit en del om det på min Instagram, men alltså det gör så ont, va? Alltså det gör så jävla ont att jag kan inte ens beskriva den smärtan, alltså. För att det gör ont i hela brösten, i bröstvårtorna, och när man ammar så mycket, man först blir man liksom bara öm, men sen när man fortsätter, alltså jag fick sår, sprickor, blåsor, jag blödde från mina bröst. Och det var kaos, alltså jag kunde inte ens ha på mig någonting på överkroppen. Så fort någonting nuddade mitt bröst så blev jag helt hårögd. Och när jag satt och ammade, alltså det var ångestmoment innan varje gång. Så att när jag har suttit här ute i soffan och så har Axel fått lov att suttit med mig och liksom klappa mig på ryggen medan jag stört bölar, gråter och har sån ångest och det gör så ont. Och känt liksom så här, men vad fan, så här kan jag, så här ont kan jag inte ha. Jag kan inte ha så här ont. Jag orkar inte ha så här ont i en sekund till. Så att jag kände bara, men gud, kommer jag klara av det här? Och det blev också ett ångestmoment i sig. Och då är alltså efter en förlossning, man är så hormonell och så skör. Och jag kan säga att jag hade brutal ångest många stunder. Och det mesta var ju för amningen. Att jag var jätteledsen och grät. Och hade ångest för det här med amningen. Och kände mig liksom värdelös att jag inte kunde amma mitt barn. Men det var också alltså, hormoner och hjärnspöken liksom. Så att jag fick prata med en barnmorska i alla fall. Som fick kolla på mina bröst. Och jag var, är det kört? Nu kommer jag aldrig mer kunna amma. Hon bara, nej, det här kommer gå bra. Men det kan vara bra om du får vila. Vila dina bröst några dagar. Och så började hon på ny kula. Och det var så skönt att höra någon säga det. Och liksom så sa att det var okej. Okay och pausade där. Och i sådana fall ge ersättning. Så det gjorde vi. Och det har ju gått jättebra. Hon var ju jättebra liksom. Men det var så jävla jobbigt. Och jag önskar bara att jag visste att det kunde göra så här ont. För att jag har aldrig hört talas om det innan. Det var ingen som har berättat det för mig. Det man har hört om amning är hur mysigt det är och att det, ja, men alltså, det är en jättemysig stund, det är jättemysigt att amma, lalala. Jag har aldrig hört någon säga eller ens nämna att det gör ont. Så det hade jag gärna velat veta om. Så att man kanske var förberedd på det, för det var verkligen inte jag. Och ja, så att ni vet det, att det gör ont i början, det är fruktansvärt ont, men om ni har tänkt att amma och liksom planerat att amma, så försök hålla ut. Är det inte viktigt för er att amma och ni känner att ni vill ge upp, gör det i sådana fall. För att you do you. Behöver inte amma om du inte vill. Alla gör som de vill. Vill man bara ge ersättning, gör det. Vill man delamma, gör det. Jag delammar just nu. Så jag ammar henne liksom några gånger per dag. Jag pumpar och ger ersättning. Så vi kan säga att hon får väl min mjölk kanske 70% av tiden. Och resten är ersättning just nu. Min plan är att helamma. Men samtidigt så tycker jag, både jag och Axel, att det är skönt att hon kan ta flaska. Och att han kan mata henne. Och att de får en mysig stund liksom. Och att jag får lite egen tid liksom. För att ska man helamma så är hon ju klistrad på mig. Och jag måste säga att det är ganska skönt att inte behöva göra det hela tiden. Så vi får se lite hur vi gör. Men ja. Just nu går det ju bra med amningen. Det blev ju mycket bättre där. Typ en vecka senare. Så ja. Kämpa på ni som ammar. Och det gör helvete sånt. Det kommer bli bättre. Och pallar ni inte. Då är det så. Nu har jag ju fått en massa frågor på Instagram. Om tiden efter och lite sådär. Men jag känner att det får jag svara på i en annan video. För annars kommer den här videon bli fruktansvärt lång. Så vi får ta det sen. Och här har vi henne. Lilla Zoe Caroline Alsen. Hej. Hon är så jävla fin. Ja. Är du en fin tjej?
Nu har hon börjat fått lite såna här bebisakne förresten på kinderna. Så först trodde vi att det var utslag, men det är tydligen bebisakne och det blir så, det är väldigt vanligt. Och kommer liksom från min mjölk och alla mina hormoner. Så det är som att hon... Är med? Hej! Hej! Hallå tjej! Oj! Liten brutta. Men ja, det var min förlossningsberättelse. Jag kommer berätta lite mer om tiden efter och lite andra saker. Och ställ gärna frågor om ni har några, så kan ni ställa dem i kommentarsfältet. Ja, börjar du bli lite grinig? Ska vi amma dig då? Är det dags för mat? Tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Ja. Så ses vi i nästa video. Puss puss.